Janne, om du och jag ska börja då, som ju är vana vid den här typen av diskussioner. Om vi skulle diskutera medias roll i det vi samlats för idag. Det vill säga, det handlar ju i stor utsträckning om hur ska vi se på de här parallella samhällena som har växt fram. Hur ska vi se på det här vi kallar gängkriminalitet, brottstillståndet i vårt land. Mm. Om vi skulle formulera det. Hur tycker du att vi journalister sköter bilden av detta till medborgarna? Ja, det är olika. Det är olika genom tiden också. Jag hörde slutet på den här förra konferensen jag hade här nu. Och det var samtliga väldigt optimistiska. Mm. Jag är inte det. Jag har tyckt att det vi har gjort till exempel i Striptease eller Uppdrag granskning eller dokumentärer jag har gjort har varnat för den här utvecklingen som man hela tiden också har förnekat. Journalistkåren kan man väl säga har naturligtvis ibland kanske också förstorat upp när det brinner och sånt där. Jag hörde någon säga att nu brinner det mindre bilar ute i förorten och det är ett gott tecken. Det kan precis vara tvärtom. Det kan vara att man organiserar sig mera, att man är mera raffinerad. Man vill ju inte locka dit poliser med brända bilar och sånt där. Man är lite smartare helt enkelt. Ja, de är smartare. Så var det ju med de här första gängen som jag skildrade, Hells Angels, Bandidos och sånt där. De ser man ju inte alls idag på samma sätt, men de finns i byggbranschen, de finns inne på advokatkontoren och fortsätter sin kriminalitet. Men jag kan inte säga enheter, jag kan väl säga... Nej, det är ju svårt. Alltså, vi pratade ju innan här ute lite grann om att vi journalister egentligen är väldigt orepresentativa när det gäller den här typen av miljöer. Vi bor definitivt inte i de här områdena. Om vi inte vore reportrar skulle vi aldrig besöka dem sannolikt och så vidare. Är det här ett problem? Ja, alltså vi journalister har fått en allt större makt under de åren vi har jobbat, du och jag till exempel. Mm. Och vi har också kunnat göra kanske en klassresa ekonomiskt. Och då väljer vi att bo på bättre, lugnare ställe där vi kan vara trygga och där våra barn kan vara trygga. Kanske till och med skolorna är bättre och så här. Va? Mm. Och det där har vi gjort också att man har kanske... Det mest journalisttäta området som jag har skildrat, det var ju Södermalm i Stockholm inför ett val 2014 tror jag. Och det blir ju ett jäkla liv. Mm. Alltså, här bor det journalister i var och annan trappuppgång. Jag bor i Bromma, det brukar de kalla mediagettot. Ja, men det var det ju verkligen också. Eller, det var väl förr i tid kanske, nu har inte ens journalisterna råd att flytta dit. Och det är ju så här då att valet 2014 gjorde jag med Södermalm då, och journalisterna där och Virtanen och alla möjliga sådana här. Och då kan man säga att de stora partierna där var ju FI, alltså Feministiskt initiativ, Miljöpartiet och Vänsterpartiet. De dominerade där. Mm. Och så är min uppfattning att det har varit då inom journalistkåren också. Mm. Och det har gjort att man ibland har blundat aktivt. Man har inte velat ge sig ut i de här områdena för man är inte intresserad. Och man kan heller kanske inte kommunicera på samma sätt där ute med människor där. Man står på en helt annan nivå. Mm. Och det har gjort. Sen kan jag tycka ibland att det svänger ordentligt. Och det är ju framförallt när det händer sprängningar som det var på senare år, skjutningar som har eskalerat och sånt där. Då är ju journalisterna där och då har det kommit fram. Mm. Vi har då andra deltagare här som har tonat upp på skärmen och är redo. Jag ska säga välkomna till Linda Staff från NOA. Hej. Hej. Du hör oss. Du hör oss bra. Och Maria Wallin under dig i bild som jobbar med brottsförebyggande frågor i Göteborg. Hej på dig. Hej på dig. Och vi har Laila Baxi som är brottsförebyggande samordnare hos polisen. Du har också hörseln i behåll. Jag hör. Och så har vi Søren Pape Poulsen som är före detta justitieminister i Danmark och som storrökt har granskat vad vi har för oss i Sverige. Vi ska prata lite engelska med dig så småningom, Søren, eftersom vi svenskar är så odugliga på danska för att tala klarspråk. Men du förstår ju allt som vi säger, eller hur? Du som är språkligt begåvad. Och så har vi Jonas Trolle i soffan som är den andra fysiska deltagaren. Du har ju sett rubriken här, hoten inifrån. Vi talar om parallella samhällen som nu växer fram. Är tesen sann?
har vi verkligen parallella samhällen som växer fram? Tycker du att man kan formulera det på det sättet? Ja, jag tycker att det är en tyvärr rimlig formulering. Jag har ju en bakgrund som polis i över 20 år och innan dess, eller ja, jag har jobbat med det innan jag fick det här jobbet då, som chef för Center mot våldsbejakande extremism. Och jag kan se att det finns också med den organiserade brottsligheten som jag har jobbat mycket med, så finns det ju likheter med både extremismen och den organiserade brottsligheten, att den tenderar att vara lockande, den erbjuder ett alternativ i många av de här områdena. Mm. Alltså att du får en möjlighet att tillhöra någonting, att vara en del av någonting och någonting att se upp till. Mm. Eftersom det finns så mycket annat som saknas. Jag upplever att det saknas mycket i de här områdena idag. Under 9 år så var jag insatsledare i beredskap när det gäller skjutningar och den typen av händelser som inträffade i Stockholmsområdet. Mm. Och när man kommer ut i de här områdena, under de åren nu då som jag har jobbat inom polisen, så ser man ju att skolor läggs ner. Det är inte attraktivt längre att låta sina barn gå i skola i närområdet, vilket är helt absurt. Man bussar ju även sina barn från de här skolorna. Mm. Offentliga institutioner läggs ner och man slutar också i mångt och mycket underhålla områdena. Och det skapar ju en uppgivenhet. Mm. Det finns en hög arbetslöshet och de enda förebilderna som du ser då, det är kanske folk som har en extrem tro och där man predikar någonting som innebär att man ska få paradis någon annanstans. Eller de som säljer narkotika med fina klockor och bilar och hela det här. Va? Men det är ju ett liv som är för några ytterst få och det är ett liv som är väldigt kort. Det låter som ett samhälle som har kapitulerat, som du beskriver. Ja, jag menar att vi, innan jag kom här så lyssnade jag på vår representant från Malmö här. Det här är ett samhälleligt ansvar, det här är inte ett polisiärt ansvar. Polisen är den yttersta, utan det här handlar om väldigt många som måste göra mer innan. Det handlar om hur vi bygger våra bostäder, det handlar om hur trafiken går igenom de här ställena och vad det finns för olika sysselsättningsmöjligheter och skola och så vidare. Alltså att vara en del av. Så att jag menar att det är stora brister i integrationen här och den har pågått länge. Gå till dig, Leila. Du jobbar ju just med brottsförebyggande samordning, som det heter. Instämmer du i den bild som Jonas ger? Ja, nej men precis. Jag instämmer både, men jag vill också lägga till. Jag reflekterar mycket över hela rubriken på det här seminariet. Vi börjar liksom hoten inifrån. Nya hotet kommer. Vilka är det vi pratar om? Sitter de representerade bland oss här idag? Alltså det blir ytterligare ett liksom steg i den här stigmatiseringen och stämplingsteorin som redan finns. Så att jag måste erkänna att det gjorde lite så här, jag var lite så här, vänta nu, vad är det här? Och ville börja skriva om hela liksom paneldebatts... Men då säger jag med 100 års journalisterfarenhet, du ska aldrig bry dig om rubriker särskilt mycket. De är främst till för att dramatisera och överdriva. Men vi kan ändå... Jag kan hålla med Jonas om är ju framförallt, alltså det är de strukturella förutsättningarna, men det är också de här, liksom det mentala utanförskapet, alltså den biten i de samhällsstrukturer som vi har. Att vi förutom, vi måste jobba både och, alltså kortsiktigt och långsiktigt. Vi måste jobba med liksom på en taktisk nivå från polisens sida. Som när det kommer till brottsförebyggande så håller polisen på för första gången nu att ta fram en brottsförebyggande strategi. Mm. Och det har ju inte funnits sedan tidigare. Och här är det ju tydligt att det man lyfter fram där är ju framförallt hur man jobbar relationsskapande och långsiktigt. Hur mycket, Leila, hur uppfordrande är polisen mot andra aktörer i samhället? För att det är ju väldigt mycket, precis som Jonas säger, som ni inte kan göra om inte annat grundlagt, så att säga. Är ni hårda mot politiker, myndigheter, socialtjänst och liknande i tillräcklig utsträckning? Ja, men det i den här nya med brottsförebyggande strategin, det är ganska tydligt att polisens fokus ska ligga på den situationella preventionen, på platsen, på det vi kan ändra i situationen, medan den sociala preventionen är något vi kan delta i, men vi äger inte den. Mm. Och här, alltså, av erfarenhet så handlar det om att vi kan inte jobba i stuprör, utan vi måste kunna göra, polisen gör en del. Jag menar, nu har vi haft ganska många åtal här där vi har fått en del av en topp. Ja, men vilka jobbar med svansen? Vilka jobbar med de som är kvar så att vi inte får nya ledare, nya kriminella nätverk? Så polisen har ju en roll, men vi kan inte jobba liksom parallellt, utan vi måste också
ha, så att inte vi blir en parallell samhälle mellan myndigheter. Ja. Liksom. Linda, vad säger du då från din position? Blir polisen lite lämnad i sticket? Ni, tillräckligt mycket görs inte och sen begär man att ni ska komma in och fixa biffen så att säga. Jag kan börja så här. Jag jobbar som chef för polisens underrättelsetjänst och vårt uppdrag är att ha en bild, en ständig bild på strategisk och operativ nivå över brottsligheten och dess utveckling och brottsliga aktörer. Och det som jag spinner vidare på det som Jonas Trolle sa där, att när övriga samhället drar sig undan ifrån vissa bostadsområden så skapar det förutsättningar för kriminella att komma över i princip och ta makten eller ha i vårt fall en stor inverkan på de här samhällena. Och vi från underrättelsetjänsten då har ju gjort en bedömning och bedömer att vi har ett antal särskilt utsatta områden i Sverige där det finns inslag av parallella samhällsstrukturer med en hög koncentration av kriminella i områdena. Mm. Och det är frågan om parallell rättsskipning, det är frågan om alternativa banker, näringsliv som kontrolleras av kriminella, skydd och säkerhet för människor, man tillhandahåller boendemiljöer. Så det uppstår ju alltså parallellsamhällen och det är det här som vi behöver på väldigt många olika komplexa sätt fortsätta att jobba med för att Men om det här, Linda, om det här då tillåts ske, det vill säga man har ju till och med satt upp vägspärrar och gjort personkontroller och liknande, kan man då verkligen säga att polisen gör sitt jobb? Polisen jobbar hela tiden mot den här brottsligheten. Vi jobbar mot de kriminella aktörer som är de styrande och det gör vi ju genom underrättelsetjänst, genom spaning och utredningsåtgärder. Vi finns på plats, vi har resursförstärkt, så vi finns på plats i områdena genom områdespoliser som jobbar mer brottsförebyggande. Men samverkan med andra aktörer och framförallt så måste man titta på de bakomliggande orsakerna till varför det här har uppstått. Polisen kom ju in egentligen ganska sent skede. Vi måste titta mer på varför det här situationen uppstått med arbetslöshet, utanförskap, skolresultat där man har dragit sig undan. Eller det har blivit så att det har lett till att andra har dragit sig undan så de här samhällena har i princip lämnats därhän. Om vi inte kommer till rätta med de bakomliggande orsakerna då kommer polisen alltid vara väldigt, väldigt sysselsatt i de områdena. Ja, och ert jobb blir lite otacksamt om inte andra gör sitt jobb innan. Ja, så kan man absolut säga. Mm. Janne Josefsson. För 20-25 år sedan så gör jag program om Fittja i Stockholm i Botkyrka där. Och då följde jag polisens arbete. Då använde man ett begrepp så här, vi ska återta territoriet. Mm. Och man gick väldigt hårt fram. Vissa utav de här ungdomarna som bodde där tyckte att de blev hela tiden visiterade och sånt där. Och det där finns ju fortfarande. Men man har ju inte återtagit territoriet och det kanske inte polisen kan göra för det blir allt för hårt. Jag vet att Danmark, som vi kommer få in lite senare, går hårdare fram. Men politikerna, framförallt de etablerade stora partierna, de har ju blundat och de är döva. De har fått varningssignaler hela tiden och det har blivit värre. När jag besökte Fittja igen för några år sedan bara, jag tittade på ett kort där jag hade 5 stycken 11-åriga killar då kring millenniumskiftet och flera var ju då kriminella, så såg jag att det hade blivit värre i Fittja. Alltså den öppna narkotikaförsäljningen pågick hela tiden, helt öppet. Det gjorde den inte vid millenniumskiftet. Mm. Så att vi har ju haft en tid där det här har eskalerats. Och jag som har varit då i Rosengård många gånger, jag brukar alltid gå till en speciell trappuppgång på Rammels väg och se för att känna hur är det nu. Och jag tycker det, när jag var där senast bara för ett halvår sedan, det är bara värre. Det är värre där. Och därav din pessimism, ja, men alltså, som du sa inledningsvis. Jag ser ju det även där jag är uppvuxen, i Biskopsgården, där 12-13-åringar dels kan vara med i kriminella gäng och för en pizza leverera knark. Men också hör jag 12-13-åringar som säger, jag måste ha skydd nu och sånt här, va? Ja. Jag pratade med rektorn på Sjumilaskolan, Hamid hette han då för några år sedan, och så frågade jag honom så här, för då hade de pratat om att han ska bussa ungdomar från Biskopsgården till ställen där det bor fler så kallade svenskar då, va? Mm. Och då säger han så här, jag frågar hur många elever har du nu på högstadiet? Jag har ungefär drygt 500. Hur många av dem
ha svenska som modersmål, alltså prata svenska på raster och sånt här. Mm. Och då hör jag honom räkna på fingrarna, 1, 2, 3, kanske 4 av över 500. Det är somaliska, det är arabiska. Mm. Detta har målats upp som vi är ett samhälle i Sverige som är öppen för att hjälpa världen som svälter, som flyr och sånt där. Och som det är ett humanitärt, mångkulturellt sånt där. Det är ju i praktiken ett apartheidsamhälle. Mm. Det är ju helt uppdelat, och det här ser jag i Malmö, jag ser det i Stockholm, jag ser det även ute i gamla bruksorter och sådana här saker. Mm. Så det har ju blivit värre, även om man nu tar... Vi kan vänta lite där, Janne. Mm. Det är bra att du har fått upp farten lite. Maria som jobbar brottsförebyggande i Göteborg, jag såg, du satt och nickade en hel del åt den berättelse som Janne hade. Du instämmer, ja, uppenbarligen. Ja, jag har jobbat med de här frågorna. Jag skrev första rapporten om parallella samhällssystem 2007, mm, när jag jobbade då för länskriminalpolisen på underrättelsen i Västra Götaland. Ja. Och de 8 åren jag jobbade på polismyndigheten så har jag ju drivit frågan väldigt hårt, både när det gäller de territoriella gängen och då rekryteringen och tvångsrekrytering och även då parallella samhällssystem. Och jag kan säga att få fram budskapet, för det är precis som Janne Josefsson säger, vi har vetat om det här jättelänge. Vi har sett den här utvecklingen. Jag var med i debatter redan 1990, mm, i början av 90-talet när segregationen började byggas upp i Göteborg. Det är 30 år sedan alltså. Det är 30 år sedan, och vi sa att vi kommer få de här problemen när vi segregerar människor, när vi tillåter människor att bara bosätta sig i vissa bostadsområden och så vidare. Så att det här är ju någonting som vi har sett och kunnat iaktta under väldigt många år. Och jag håller också med Janne Josefsson som säger att det blir bara värre, för så är det. Och jag kan inte heller säga att jag är speciellt optimistisk. Nej. För att det som måste till, det är ju att vi verkligen accepterar problematiken som den är. Börja prata om det och vända på det och analysera det ur ett bredare perspektiv än bara rättspolitiskt eller socialpolitiskt och så vidare. Vi måste ju få med hela spektrat, och för att kunna göra det så behöver vi göra gemensamma problemanalyser och problembilder. Mm. Och vi måste ha politiska beslut, för det här är en samhällsfråga och det handlar om att bygga samhälle. Är det att där, återuppbygga samhället. Är det där vi ska börja, Maria, med en kraftfullare politik? Ja, absolut. Vi kommer tillbaka till dig, därför att en kraftfullare politik för oss just in till Sören, till höger längst ner i bildruta. Welcome to Sweden, Sören. Thank you very much. You're most welcome. We are dwelling in our problems here, as you can hear. You were the Minister of Justice 3 years or something? Yeah, almost. Yeah. Tell me what you did. Tell me what's the policy of Denmark. Tell me your opinion about the Swedish policy and the discussion between the countries, please. Thank you very much and for having me. And can I say, of course, I'm not the one to tell what should be done in Sweden, but I can tell what we did in Denmark, and if anything of what we did can be used otherwhere, then it's fine. Yeah. And I'd like to just say in advance, please forgive me if I say something who will be provocative or something, but I'm just a person who likes to say things as I see them. Actually, we want you to offend us if it's the truth. So don't be shy, Søren, just shoot. Okay, thank you. No, but what we did in Denmark was we have some gang problems. We have gangs, probably from Middle East and Pakistan, not huge numbers, but we have them. Gangs who shot in the streets of Copenhagen, and we thought, okay, we need to do something very serious about this. We made a gang package called The Gangs Behind Bars. In 2017, January. And what we did there, we simply said, okay, enough is enough. And we gave possibilities of double the punishment if it was a gang-related crime. Then you simply could say, okay, you're gonna have 2 years in prison. Okay, it was gang-related, then you get 4.
We could increase the punishment by half for crimes utilizing firearms, explosives. We got we have very few minimum punishment in Denmark, but we have got one now for firearms. We have a minimum punishment of 2 years of imprisonment for every citizen in Denmark if you have a firearm under possession under special circumstance you have. You're not entitled to have, and if it's in a gang-related crime, then you get 4 years in prison. We have done something for the witness protection. We try to stop the chain, because that's also an important debate, because many of these people, they grow up together. They're little brothers of the gang members. It's easier to earn 500 Danish kroner to look after the police when they come to do something about drugs than it is to take care of your schools. And so, and sometimes the parents is not able to control it, to be honest. Then we have made a youth crime council for youth between 10 and 17 years old. So, of course, we cannot put 10-year and 12-year-old kids in prison, of course not. But they can. We can do something. We can say to them, you have to be home every night at that time. You have to do this, this, and this. Yeah. And if you don't do it, in the end of that, maybe you cannot live by your parents anymore. We have some stop and search zones. If there's been trouble in a certain housing area, we can make a stop and search zone where police can stop everybody and search them. If there's for a time more crime. We have video surveillance, a lot of that in these housing areas. We have automatic number plate recognition for the car, so we can see what is the pattern of what they do. And then we put them in jail, step by step. All these gang members was in jail. We fight the crime. We had a lot of police there. And then we can start working with the little brothers. I think you cannot start working with making these housing areas safe before you take away the tough criminal people. So they are in prison now. Loyal to Familia, a big immigration gang we have in Denmark. They are many of them are in prison now. They're simply filling up the prisons. And then people say, yeah, but they get out again. Yes, but they're sitting there for a long time. And as long as they are in prison, they don't do crime on the streets. And then we can work with the housing areas. We have made plans for this. But is this a long-term solution, Søren? The long-term solution is working with the what we call the ghetto plans. I know you don't call these housing areas ghettos, but we do in Denmark. Saying we have people live one place and we have to get attractive to stay other places. We can throw people out of their apartments if they're doing crime. We try to work with the kids and the parents and say, you need to get a job after school. You know, learn to earn your own money. Go to the local business life and say, okay, this guy, can we find a little job for him sometimes? Because he should learn to earn his own money instead of just stealing or selling drugs or do anything like that. So the long term is we also force kids in kindergartens. If you're living in these housing areas, and then we say to the parents, you have to have to get your kid in a kindergarten. Because some of these parents are living in their own homes and taking care of each other's kids. Mm-hmm. And if you are a lady dressed up in a burqa taking care of five kids, how do they ever learn the Danish society? Okay. Never. Okay, we come back to you, Janne. Jag ställer frågan på svenska, du förstår svenska. Jag måste fråga dig, har det varit någon opposition mot den här politiken? Och hur har den uppfattats av alla de hedliga människorna i de du kallar som lever i getton? Alltså att ni går för hårt fram så att det drabbar även de som inte är kriminella. Förstår du? Ja. I understand that. First of all, there's a big majority in the Danish parliament supporting these things. It's all parties, almost all parties to the right, and then Social Democrats standing together on this. It's very few. It's the people. It's the parties on the far left, and a center party, who is economically
terms right wing, center right wing, but in values they are very left wing. But it's a very big majority in the Danish parliament who support this. And in the housing areas, of course, some people are offended of, they say, okay, you stigmatize us, but many of them is also happy that we do something. Many people don't want to move these places. Many people don't want to live. The first thing many well-integrated people does is to move out of these areas. If you get a job, you earn money, then you will have your kids away from these areas. You want to go to other schools. You want to get out of these places. And my important thing I said many times is no matter where you're living in Denmark, you have the right to be safe, no matter where you are. And that's why we have to put a lot of... We also have a situation with firearms, not firearms, but people who have to turn off the fire. And police officers was throwing stone at their cars some years ago. But then we just put a very tough dealing with this, because nobody is deciding where the Danish police are in the Danish society. The Danish police should be able to come everywhere at every time. Søren, one could say that you use force and action in Denmark in a different way. Do you think that we are too political correct in Sweden, sort of say. We don't dare to mention the things by their right names, sort of say. Well, there's a saying in Denmark, in the media and in the political debate, saying that for everything in the world, we must not have Swedish conditions. Everybody talk about that. The worst thing that can ever happen to us, have Swedish conditions. It's a horror example. Uh-huh. It's a horror example. It's a horror Sweden. Example. Yeah. It's a horror example. It's and to be honest, I think things are changing a bit in Sweden now. When I follow the Swedish debate, people are now daring more and more to call things by its name. But it's still very correct, you know. Yeah. In Denmark, I think if you follow the political debate in Denmark about immigration and gang and housing areas, some people would say it's a very tough. Language being used. Yeah. I think it's very political correct to be honest. You have to. I think the reason why we haven't seen this very right wing group in Denmark is because we debate things in public. We don't put it under the ground. We debate it openly. And of course, it's a tough debate, but I think it's necessary. Yeah. It's necessary to say what's the problem. You don't give them the space, the right-wing parties. No. Men Lennart, okay. När du säger politiskt korrekt, vad är politiskt korrekt? Då måste vi ju ställa oss frågan, vad som var politiskt korrekt för några år sedan. Men det kan ju till exempel visar en ängslan inför den här gettofieringen. Ja, men det ska man väl göra. Ja. Men alltså, hör du till exempel Morgan Johansson idag, vad han säger och vad han sa för ett par år sedan bara, så är det ju som det är två helt olika personer. Det är som man varit sverigedemokrat nu. Mm. Och det funkar liksom, och ingen ställer honom till ansvar vad han sa bara för ett par år sedan om tillfälliga uppehållstillstånd och sådär. Så det går ju väldigt fort. Men jag tror att det mer är av desperation nu. Det går inte bara att trycka in människor mer i de här områdena och som kanske lever på försörjningsbidrag. Man måste ju göra något. Ja, men det fanns ju de som sa det inom alla partier på den tiden. Det var ju socialdemokrater både i Malmö, Ingmar Reepalu, Göran Johansson i Göteborg. Vi kan inte bara fortsätta. Men då fick ju de ju kritik. Göran Johansson fick ju löpsedlar om att han var nazist bara för att skinheadsen gillade honom. Men han sa att vi kan inte pumpa in fler. Men man gjorde bara så här, man lyssnade inte, man blundade. Och så sitter vi nu där det är liksom... Vi är desperata och det går väldigt snabbt. Ja, det är vi. Men och vi kan väl då, om vi tar Sörens bild av Sverige, och det är ju inte hans bild, det är danskarnas bild, nämligen att vi är ett skräckexempel. Vi har absolut inte tagit tag i det här med den kraft och beslutsamhet som skulle krävas. Är det ogina grannar vi har i Danmark, eller ligger det väldigt mycket i den analysen? Vad säger ni allihop, Maria, Linda, Leila? Ja, för jag börjar. Ja.
Vi har ju inte diskuterat det. Jag har ju försökt i 15 års tid. Jag har varit uppe på regeringsnivå ett antal gånger. Första gången redan 2009 för att lägga fram den här bilden. Det var inte så att någon gjorde vågen och jag blev inte direkt mottagen med öppna armar. Nej. Jag skrev rapporten, den första rapporten om den släktbaserade kriminaliteten 2007. Alltså det här är ju saker, jag har läst rapporter som är skrivna redan slutet av 90-talet. Mm. Där man pratar om att man måste göra någonting åt den här problematiken. Och än idag så finns det ju kommuner och vi har ju ledare både inom tjänstesektorn och politiken som inte ser de här problemen egentligen. Vad är det främst, Maria? Det är klart att vi inte har gjort tillräckligt. För hade vi gjort det, då hade vi inte haft den här utvecklingen. Ja, nu börjar jag bli engagerad där så jag reser mig fram lite. Vad är det främsta skälet till bristen på handlingskraft, skulle du säga? Alltså jag får ofta den frågan. För att jag har varit i en väldigt utsatt position i mitt arbete. Mm. Och i och med att jag driver de här frågorna ganska hårt och envist. Och jag har på något sätt slutat fråga mig varför. Jag tänker att det är viktigare att fundera på. Jag måste lägga min energi på att fundera på vad ska vi göra åt det istället. Och väldigt mycket energi läggs ju, om jag ska vara riktigt ärlig, på hur man ska gå runt människor i ledande position. För att de kan ju ha jättemånga olika skäl, kan jag tänka, varför man inte vill ta i de här frågorna. Man kan vara rädd för stigmatisering. Man kan vara rädd för att man ska ge fler röster till Sverigedemokrater. Alltså det kan finnas hur många skäl som helst. Man kanske har haft ett uppdrag att de här problemen ska lösas och så blir det bara värre. Hur ska man förklara det? Men just att politikerna abdikerar skapar ju ett väldigt farligt klimat. Mm. För det gör ju att folk tar saken i egna händer. Jag kan ju se när jag är här nere i Malmö och Rosengård och går till Rammelsväg och sånt där. Jag ser ju nu hur de börjar inhängna in i Rosengård bara för att skydda sig mot vad man kallar den onda sidan där man inte vill ha med att göra. Det är ju liksom privat fastighetsägare som inhägnar ett område som ligger på andra sidan. Okay. Bara så här, han kallar det för den onda sidan. Och hyresgästerna är nöjda, det är ju inte bra. Eller i Göteborg som jag gjorde ett reportage om för något år sedan här, i Kviberg. Ja. Där är det två höghus som har funnits i 60 år. Ett var det största hyreshuset i Europa på sin tid. Mm. Och det var en drömmar om att här ska vanliga människor få bo och leva. Ena huset var bostadsrätt då. Och det andra huset var allmännyttan och det är det fortfarande. Mm. Nu börjar det bli problem bara för att allmännyttan tar ju in människor, flyktingar, människor som kanske har sociala problem, fattiga människor. Och det blir en annan kategori där. Så det delar på sig. Så kom först då ett staket upp. Och så började de titta lite grann på varandra. De har ju haft samma fotbollslag och sånt där. Så kom taggtråden upp. Så de har satt upp taggtråd mellan två höghus bara för att skydda sig. Det är naturligtvis ingen... Alltså jag tycker det är så hemskt när jag ser barnen titta upp och säga att vi får inte komma in på deras tomt men de får komma in på våran tomt. Mm. Där sitter vi i den rävsaxen idag. Och det är inget annat än brist på politiskt mod. Alltså både Janne och Maria här då visar ju med all önskvärd tydlighet att det ligger en hel del i vad Sören säger och vad Danmark gör. Jag skulle vilja höra med Linda och Leila från ett polisiärt perspektiv. Vad säger ni om den här skräckexempelbilden av Sverige? Är den ett uttryck för väldigt sen eller obefintlig handlingskraft och någon sorts oförmåga att ta problemen på allvar? Vad säger ni? Vad börjar du, Linda? Jag börjar då. Jag skulle börja med att säga att jag delar uppfattningen i Danmark om hur man bör arbeta med att komma till rätta med de här symptomen och problemen. Det vill säga att vi behöver jobba mot kriminella aktörer som styr, som gang problem som nämndes här. Mm. Det gör vi från svensk polis, men vi har sett i många år också att vi har inte haft tillräckligt med verktyg för förutsättningar att komma åt de fällande domar. Mm. Här har vi ju haft stora framgångsfaktorer nu tack vare samarbetet med
eller via Europol med bland annat fransk polis, där vi har kunnat på bred front ta del av det här så kallade Encrochat-materialet, kommunikationen i kriminella miljöer. Så vi har kommit åt de som anstiftar den här brottsligheten som styr väldigt mycket. Men det här kommer ju inte att räcka, för att grogrunden till de här, varför man utvecklar kriminella aktörer, det är väldigt omfattande sådan grogrund i så länge vi har de här särskilt utsatta områdena. Vi ser ju att det är inte enbart etniciteter, utan det handlar om olika etniciteter som i samma gäng, utan det är uppväxtområdena som har betydelse. Så att det kommer fortsätta att fylla på med kriminella aktörer om vi inte samtidigt jobbar med att komma till rätta med de bakomliggande problemen här. Och när det gäller integration så skulle jag bara vilja komma in på det också, att vi pratar ju myndigheter hela tiden. Vi förväntar oss att det är myndigheter som ska integrera, men vi människor är ju sociala varelser, så att integration handlar ju om att man inte ska känna sig utanför den sociala gemenskapen. Många av de här förortskillarna, de har, trots att de är födda i Sverige, har aldrig riktigt kommit in i det svenska samhället. Så det här är ju också en mentalitetsfråga i Sverige. Vi kan ju inte sätta oss tillbaka och förvänta oss att myndigheterna ska integrera, utan här behöver vi alla bjuda till om vi verkligen menar allvar och vill göra förändring, skillnad. För att säga en sak där som jag tycker är viktig bara, och det är ju det där som man kan kalla någon slags rasprofilering och sånt där, som många killar säger att poliserna utsätter dem för. Och jag gjorde om förhållandena i Bergsjön här bara för något år sedan också, där jag följde upp ett tidigare program, där det var liksom hopplöshet och såna här grejer. Och då är det en vakt där, man sätter in två vakter, nu har de satt in kameror på Rymdtorget där. Och då säger någon så här: förstår du inte att sätter ni två svenska vakter där, så det är klart att de blir misshandlade. Det vill säga, det var ju givet så att säga. Ja, det var givet, bara för att det är två svennar, ska inte komma in och sätta oss på plats och sådana här saker då, va? Och då blir det då de här, kanske i många fall då vi säger Mellanöstern killar som är klädda på ett speciellt sätt. Och då när jag ser sådana då kanske på stan och sånt där, och som pratar i mobiler eller något sånt där, så känner jag en viss rädsla som inte jag vill göra. Jag vill inte göra det, men det blir liksom att de känner ju det på sig också när de kommer in till stan, att de blir sedda som de vore gangster, vilket det bara minoritet är. Men att man själv också, för när han sa det så tänkte jag, du kan inte anklaga dem bara för att de är födda i Sverige, de har rätt att vara vakter. Men de ser det på det sättet, för det är ju helt rensat på svennar i de här områdena. Helt rensat. Men Linda var ju inne på det här att myndigheter kan inte så att säga lösa det här med segregation. Men är det ändå inte så att samhället i någon sorts helhet måste lösa det? Vi kan inte begära att individerna själva ska avsegregera sig, så att säga. En somalier flyttar ju dit andra somalier finns. Och så vidare. Absolut, och så vidare. Absolut. Eller vad säger du, Jonas? Nej, men alltså familjer har ett jättestort ansvar. Ja. Familjer och enskilda individer har ett jättestort ansvar. Och familjens kraft är någonting som man absolut inte ska underskatta. Och det har vi i Sverige, tänker jag. Vi tycker att det alltid är någon annan som ska lösa det. Skolan som ska uppfostra barn och massa sådana idéer. Så att självklart har ju familjerna en stor roll och i den inkluderingen. Finns det en direkt rak fråga? Finns det någon sorts svaghetsfaktor hos den första invandrargenerationens fäder? De håller inte efter sina grabbar på något sätt. Jag var med om en gång vid något tillfälle en Mellanöstern pappa som han tänkte spränga balkongen och elda på och sådana här saker, för han hade blivit kallad till skolan för hans pojke hade inte skött sig där. Och han möter då en rektor och en ung socialassistent som säger att vi kommer att omhänderta din pojke. Han hade varit general i PLO. Han fattar ju inte vad han kommer till för land. Alltså många av de här, det var ju också en tid där man inte får prata om att det finns släktförhållanden, det finns klaner och sådana här saker. De kommer till det land i världen där släkten inte betyder någonting. Han fattade ju inte, hur kan en så myndighet ha rätt att ta mina barn? Det blir ju kulturkrockar som det smäller om naturligtvis. Sören, how is the situation in Denmark, if you should describe it right now? Have you solved your problems?
No, I will not say we have solved this, because I think this is an ongoing process we never finish with. The day we say it's not a problem anymore, I think we make a big mistake. But we have to be attentive to it. But of course, most of the loyal to familia is in prison. Actually now, with ground in our constitution, we have banned the group. They are illegal now, and it's now at the courts. Mm-hmm. Can I say that when I listen to your debate, I also just one thing I really want to say that I also think you have to have a debate of the number. It's also about the number of people. If I was a citizen of Sweden, I would ask myself, why is it that everybody want to come here and not to other countries? And why is it that we accept so many people coming to our country? Because I think that's the real bomb under the society, that the numbers mean something. Yeah. The numbers mean something, and it's in the statistics you can see that there are more crimes being committed of some of the people from the Middle East or Pakistan and wherever. And you have to talk about that loud. And it's not all of them who's a problem. Far from all of them. And we don't really admit that fact, you mean? No, I think it's no, and then you can say it in many ways, but I think it's just important to say, okay, the numbers itself is an issue. I remember you talked about Morgan before. I remember when I was in Sweden last year and visited the parliament, there was a journalist asking me that, and he said to me that now the minister said that he would say that maybe there could be some things connected between immigration and crime. And I just thought to myself, Jesus Christ, if that is where we are, there's a long way to go. Yeah. But of course, there's something about number of how big an immigration is and the number of crime. Just look in the statistics, and I have to say, strengthen the police, but I really think you have to have tougher sentences, because if you don't have tough punishment, then these people don't care, and you'll never, never get it solved, never. It's better here now. Many of them is in prison. They get out again, but hopefully we have also said that you cannot get out of prison on parole if you're a gang member, not in an exit program. You cannot get out, and you cannot get cash in the prisons. We control all the money flow there. You simply have to control them. Okay. Thanks, sir. Leila, man kan ju säga så här då. Danmark kör med hårda tag. Det är bra att de sitter inne, för då kan de inte begå brott. Det är bra att de inte får lämna sina straff tidigare än vad som är stipulerat. De medger på ett annat sätt den uppenbara kopplingen mellan antalet människor som kommer till Sverige och så att säga brottslighetsfrekvensen. De medger att det sambandet är självklart. Om vi hade den mentaliteten även i Sverige, skulle det underlätta för polisen att göra sitt jobb? Ja, men jag tänker jag räckte upp handen här tidigare digitalt. Men om man börjar med det, jag tycker att det är en snår väg att gå. Jag kan börja med egen erfarenhet. När vi började prata om olika etnicitet och släktbaserade, det tog ungefär 45 minuter innan alla med min bakgrund skulle ut i landet. Det finns en, alltså här måste vi vara duktiga när vi pratar också, för att inte ytterligare stigmatisera och snarare så, då, för då når vi inte fram med vårt egna budskap. Och det här är jätteviktigt att inte liksom den viktiga erfarenheten får inte kapas av andra krafter. Och det jag erfarenhetsmässigt verkligen skulle vilja lyfta när det kommer till politiken är ju att vi tenderar, och jag har tidigare jobbat inom myndighet också i många år, alltså vi kommer och går till många av de här platserna lite som om det var turistattraktioner. Vi kommer med flashiga presentationer och nya projekt. Det är projekt på projekt många gånger, och här, det är inte så man bygger alltså ett förtroende och tillit långsiktigt. Så det som oftast man skulle vilja önska är ju en bredare politiska beslut som kan över tid och rum, över mandatperioder, så att man kan jobba långsiktigt. Oavsett om det är liksom det kommunala eller inom polisen, så behövs det mer långsiktiga lösningar. Och det blir hattigt när man
varje mandatperiod så ska det bytas olika program eller olika projekt. Så till slut vet man, är vi tillbaka 20 år i tiden och gör det gjorde då. Det är väl min spontana erfarenhet. Men det, tycker ni att de politiska signalerna från den svenska riksdagen och regeringen varierar ganska kraftigt? Är det det du säger? Brian Bamberger som var med på morgonen menade ju det att det faktum att politiker byts ut innebär också att strategier mot brottslingen byts ut. Därför att de har ett behov av att profileras och så vidare. Är det det du är inne på lite grann? Nej, men jag är mer inne på att när man väl, nu har vi för en gång så väldigt mycket lagstiftning. Nu missade jag den programpunkten som var tidigare. Men vi har saker som liksom har haft ett behov av att tittas på. 20 år, 30 år, 40 år har vi behövt titta på olika bitar. Och det är viktigt att vi kan liksom kvarhålla någonting. Och att man på lång sikt, liksom på 20-30 år också kan enas om att vi kör mot det här spåret. Och också kan få evidens på vad som funkar. Vi närmar oss lunch, hörni, så slutreplikerna får vara rätt så korta. Janne, du viftar lite. Jag vill bara reagera mot vad du säger lite grann. Du säger att man ska vara aktsam, man ska inte stigmatisera när vi pratar om klaner. För det är som att peka ut alla från, som kommer som flyktingar, skulle vara klaner och sånt här. Men kom igen, vi måste ju prata om verkligheten. Här anklagades ju de som tog upp det tidigt för att vara rasister och sådana saker. Vi måste berätta hur det är. Och det vi kan är inte tassa, som det heter. Alltså, det är fara och färde. Jag menar, det var en tid när man bara förnekade. Och nu är det liksom... alltså, det är, när jag är på Rammels väg i Malmö, där vi är nu... Då är det kameror i hörnerna på vända hus. Alltså det är ju något helt nytt samhälle vi redan har. Och det har inte bestämts i riksdagen eller någonting. Va? Och så flyger det sådana där drönare också. Inte hela tiden men ofta och sånt här. Och det gör ju att det är, man har redan liksom hamnat där istället för att göra någonting åt. Jag frågade... vi skiter i det nu. Nu skiter vi i det. Det tar vi sen. Vi ska runda av här. Kort avslutningsvis, hörni. Vi har två ändå uttalade pessimister i den här församlingen, nämligen Maria och Janne. Och ni har argumenterat vältaligt för den hållningen. Jonas, Linda och Leila, och även kanske då Sören på slutet. Vad kan ni säga till de här två pessimisterna? Damen först. Va? Vi kan tänka, vi kan ta dem på länk först. Så, så får du fundera lite. Nej, men ja. Vi börjar med poliserna då. Här har vi två kloka individer som har jobbat med samhällsfrågor i all evighet. Och de är jättebekymrade och säger att det ser inget bra ut och det kommer att bli värre. Och det har blivit värre sedan 90-talet. Vad kan ni säga till dem, Linda och Leila? Jag tänker ju framförallt att det är här vi måste lyssna. Så nu, så jag tänker liksom så här, du har sagt sedan 20 år tillbaka, Maria, liksom vissa saker. Det här apropå så här, att inte bara göra nya saker utan lyssna på den erfarenheten som finns och ta vara på det. Så det tycker jag är det viktigaste. Okej. Linda, vad säger du? Jag säger att vi vänder den här utvecklingen. Då har vi vissa delar vill jag faktiskt säga att vi har redan gjort, men jag ska inte överdriva den. Men visst finns det vissa positiva tendenser trots allt, det vill jag säga. Men att vi kommer att fortsätta med det här arbetet genom att vara närvarande i områdena, genom att återta makten ifrån kriminella, genom att skapa bättre förutsättningar för boende i områdena att integreras med övriga samhället. Så vi behöver jobba på flera fronter samtidigt. Mm. Men det känns bra i magen på dig, precis som du gjorde från säkerhetschefen Malin här tidigare. Att du går inte med djup ångest till jobbet utan du tror verkligen att det här kan vi fixa. Det har funnits tider när jag har gjort det. Men jag skulle säga att det sista året när vi har haft möjlighet nu att åtala så många kriminellt styrande på en och samma gång. Mm. Där får vi kunna se förändringar. Nu gäller det att hålla i det här och fortsätta det arbetet framåt. Men Jonas, nu har du funderat en stund. Mm. 25 år har jag jobbat med kriminalitet. Lite drygt nu till och med. Och jag har alltid varit optimist. Och jag kommer fortsätta vara optimist, annars kunde jag ju lägga ner det här. Men jag ser att man måste ha en långsiktighet. Man måste kunna se bortom både mandatperioder. Alltså det är mycket kvartalsekonomi när man pratar om kriminalitet. Man måste våga titta 20-25 år framåt. Det vi sår nu, det kan vi skörda
på längre sikt. Och det måste man också våga kommunicera och säga att saker och ting tar tid. Mm. Och man måste vara uthållig i sina idéer. Och vi får och inte vara otåliga för vi kommer inte att märka förbättringar genast. Nej, inte i allt. Men mycket händer ju redan, som Linda säger här. Mycket händer ju redan. Så att långsiktighet och våga kommunicera det. Det finns inga quick fix till det här. Mm. Det var inte länge sedan, det var inte länge sedan man sa så här från den socialdemokratiska regeringen. Vi är bäst på integration i hela världen. Det är Sverige är bäst. Baylan gjorde nu en undersökning för ett eller två år sedan och kom fram till att i 30 år har vi gjort fel. Jag är övertygad om att de inte vet vad som är rätt längre. Mm. Maria, jag bara säga att jag är inte pessimist. Då hade jag inte orkat med mitt jobb, kan jag säga. Du jag jobbar fortfarande. Nu sa du att du var pessimist. Ja, alltså, har du ändrat under programmets gång? Jag gillar inte att leva i någon slags dröm, om man säger så. Vi måste börja ta tag i problemen och mena allvar och visa att man verkligen menar allvar med att göra någonting åt de här områdena. Mm. Jag har själv bott och arbetat i de här områdena i 30 år. Nästan varenda förort i hela Göteborg jag har bott i. Mm. Så jag vet liksom hur... Får jag fråga, har du bott där av yrkesskäl eller för att du har hamnat där av andra orsaker? Nej, men alltså det är väl både och jag trivs ganska bra. Jag vill inte bo i centrala stan, helt enkelt. Nej. Jag gillar inte bilar och avgaser. Nej, okej, du var lite pessimist i programmets början men nu lite mindre pessimist. Så nej, jag har nog samma inställning men jag har aldrig varit pessimist. Men däremot så är inte det samma sak som att säga att vi har stora problem. Ja. Är inte samma sak som att säga att vi aldrig kommer lösa dem. Nej. All right, and finally our friend from Denmark, Søren. What is your last words to comfort us a bit? Well, I don't know if I can comfort anybody, but this will gonna take many, many years. Yeah. And I think you have to start by making laws, saying what's the possibilities of coming to Sweden, making laws of what you are entitled to economically, all these kind of welfare things. You have to take a talk about that. Then you have to start making laws about how do we want these housing areas, which demands are we setting for people living in these areas, and then support the police, and most important, tougher sentences. Yeah. It's important that these gang members, these who make a lot of crime, they should not just be told, oh, that's not so good, you did that. They have to go in prison, and they have to stay there for a long time so you can clear up the neighborhood. Okay, Søren, many thanks for joining us and I hope you continue to be successful in Denmark. Tack Thank också you. Då till Leila och Maria och Linda som checkade ut uppenbarligen. Det är skönt att du får avsluta med ett leende, Maria. Jonas som sitter här med 25 års erfarenhet, lite lagom luttrad. Och Janne Josefsson, min gamla kollega som fortfarande är på hugget. Det var kul att se. Tack ska ni ha för att ni var med i den här diskussionen.